Anna? Ja, det känns som du börjar trycka på nu. Nu måste jag börja krysta. App, app, app. Hygien. Det är så viktigt med hygienen, vet du. Du, varsågod och tryck på. Vad blev det? Carolina! Det blev ett semesterkit! Stort grattis! Äntligen får ju vi gå på semester! Välkomna tillbaka, kära kollegor! Woho!